Nu har jag bjudit hit Louise Sköld, Louise som mm. är den som eh, gör vår studio. Ja. Och jag vet att Du har tyckt väldigt mycket om Ernst bok. Ja, ja, verkligen. Du kände igen dig i de här naturmaterialen. Ja, verkligen. Och Han kallar det för ärliga material. tycker jag är väldigt sympatiskt. Mm. Och, eh, jag har ju jobbat så länge i det här gebitet, så jag tycker väldigt mycket om... Vi har en historia med mm. hantverket och de fina materialen. Och Det ska vi vara rädda om. Och det naturliga kommer ju in i väldigt mycket nu när vi har ett hållbarhetstänk. Ja, just det. Och att vi no, börjar bli väldigt noga med det. Och att man kan ärva och göra om. Och, absolut, mm. absolut. Ska vi ta en titt på, mm. på studion som du har inrett den här säsongen? Mm. Vi har ju faktiskt förmodligen en ny studio varje säsong mm. och då har du tänkt Färgmässigt, mm. ser man ju. Ja. Och det som ligger i tiden då, om vi ska prata om färger så är det ju den här varma och kalla färger, delar man färgerna upp i. i. Nu har jag jobbat med de kalla färgerna, och det är blåa nyanser. Och När man pratar om varma färger, då är det ju alltså i de här rostiga, tonerna, mm. jordiga tonerna. Och så kan man lägga in accenter i det också. Mm. Men Du har ju blandat här. Ser man. Har jag blandat? Och då ser man. ju, De jordiga färgerna har vi i den här djupintervjun, mm. där du gör med dina gäster. Mm. Och Sen så har vi den här sociala ytan, där vi tar in de flesta gästerna. i. Och då har vi den här grupperingen, att man ser att färgerna fejdar in. Då, då. Sen är, vet jag att jag har lärt mig av dig att man ska mm. jobba med olika höjder. På, det stämmer. För de flesta tror jag tänker att man ska ha allting i samma bord och stolar ska vara i ja, samma höjd. Ja, det stämmer. Och det, det man försöker alltid jobba när man bygger en inredning eller bygger miljöer det är att hitta de här grupperingarna, med lite lägre och lite högre. Och det är samma sak på ett bord som man kan liksom också gruppera upp så att det händer någonting. För Då får man ett djup i bilden. Mm. Eller bilden, nu pratar jag om studion. Mm. Men liksom det här I rummet. I rummet, med mm. de fyra väggarna. Mm. Så att Det stämmer. Och Sen är det ju intressant att man kan komma tillbaka till sammet som man trodde var det mest ömtåliga mm. som fanns. Och ja. Nu är det en helt ny sammet. Alltså det är helt fantastiskt. Det har kommit sammet, förr var ju där du vet, med vattenfläckar och sånt. Mm. Det är borta. Idag så finns det alltså sammet som har 100 martindale. Man kan, alltså, Slitstarkheten pratar man om Martindale, när man pratar i fackspråk. Och det finns alltså 100 Martindale. Offentlig miljö ligger ungefär på 50–60 och i hemmiljö ligger på 25–30. Så att det här liksom är på 100 Martindale. Så om man vill investera i en sammetssoffa och i en barnfamilj så kommer man att klara av... Och, Absolut. Du kan ta disktrasan man... på dig och torka av. Liksom. Mm. Så. Ja. Det är ju intressant, där, för det här har annars ansetts vara sånt material. Ja, men det har, har produktutvecklats enormt mm. Mm. under de här åren. jag har jobbat med det. Mm. Du, det Det som du alltid talar om också är att man ska försöka blanda olika material Mm. för att det blir spänning i rummet. Då. Ja. Många, vi har ju haft mycket det här med det hårdlackade ytor. Mm. Och jag brukar säga, man kan absolut ha det. Det är inte alla som vill ha det här hemvävda hemmet. Men lägg in det här naturliga materialet, ärliga material. Det kan vara glas och sten? och Det kan vara glas och sten. och Det kan vara rotting, det kan vara en stor keramikskål. Vad är det som händer? Jo, man skapar in en själ i rummet. Mm. också. Mm. Och Då blir det inte kallt och tråkigt. Mm. Och Sen är det väl bra att ta ut först och plocka in sen. För Ofta övermöblerar man sitt rum. Ja, men så, så är det ju mm. oftast. Mm. Mm. Ja, ja. Ja, tack, Louise. Och, eh, vi får alltid beröm för våra fina inredningar i den här studion.